jedno. Jarošáme oko! Dobrý, bosti dělat! Tak! No, Dobrý! Det är bakom, bara, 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 bara.
Jävla stolparna i hörnet här, att få in i bilden. Ta med en bågfil. De jobbar hela vägen ut! Ja,
gubbar. Det kändes som att Axel var lite fiber. Ni får mitten i mitten att det ligger på kvarten. De får inte spela igenom mitten. Kom! Ja! Vidar! Vad är det? Vidar! Prioritera hemma! Jag droppar lite.
Mm, väldigt. Nej, där. Vi där. Kom in lite. Jag får springa, kom och säg. Hej, Rollo. Ja, hej. Men, jag går nu. Bra, spotta, spotta. Kom här. Kom här. Hela vägen. Elfo. Bra. Se en, Domme, se en. Det är nästa väg, kom med. Bra. Ja, Axel igen. Killa. Ja. Ja, precis. Jag har inte på 2-0. Jag har inte på 2-0, kom igen! Tappa inte hakorna, kom igen! Alla hänger i huvudet, kom igen! Gör det okej! Kom igen nu Dante, upp med huvudet! Upp med huvudet, Jumi! Max! Ännu tydligare när vi är på dina plan, halva blir det tankare på mitten. Vi ska åka upp, fortsätt nu, Max! Jag har kört 4-5. Förlåt!
Jag flyttar över! Först gubbar, först! Vi måste vinna, det är det. Frispark på Ja.
precis. Sen var det som ändå var Erik. Axel. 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 Andra boll! Hej! Det var jävligt trångt då. Andre Emil bakom. Ja, det är det. Det är så för vad jag förstår. Jag vet vad som händer. Mitt fältet, var är ni? Igen! Bra bakom! Oh!
backare. Ja, Johan. Kom inte. Kom inte. Nej, det kommer inte. Hur ser det på? Ja, men så länge vi lyfter bort den första pressen och skitfaller är det 3 mot 3 i anfallet. Ja, tack. Vi behöver linjen! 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 Vi behöver linj
Stämplat en liten stund sen. Ja. Vem gjorde det? Vart ska vi? Bra rollo! Vänd på bollen! Vänd!
Bäst match! Ja, kom ner, fall. Har vi tagit ner den? Ja, jag har med. Macke med.